Det är påskafton och vi samlas till helgmålsbön här på Skutskärs kyrkas orgelläktare. Imorgon på påskdagen kommer vi att fira en festhögmässa här klockan 11. Då kommer vi att få höra kyrkokören och vi kommer att ta emot vår nya kantor Pontus Eriksson som bland annat leder kyrkokören. Men vi är inte där än. Påskafton, det är som en mellantid, en sorts tomhet, en sorts väntan. När vi följer stilla veckans evangelietexter, när vi går in i påskens mysterium, då får vi följa med Jesus när han instiftar nattvarden, när han uttrycker sin kärlek till sina lärjungar. Vi får också följa med honom när han sviks, förråds, lämnas ut, gråter i ensamhet, korsfästs och dör. Och sen blir det påskafton. Ingen vet riktigt vad som är på väg att hända. Lärjungarna, de har fått höra saker tidigare. Saker som skulle kunna ge dem hopp i den här stunden. Men det är svårt att hålla fast vid hoppet när man drabbas av det värsta som kan hända. När man möter lidande och död alldeles nära sitt eget liv. Då kan hoppet vara svårt att hålla fast i. Ändå är det nu det händer. Det är bara det att vi inte är där än, att vi har fått veta det. För snart kommer solen att gå ner. Och det är där i påsknatten som det händer. Morgondagens evangelietext är hämtad ur Johannes evangeliet och den berättar om vad Jesus vänner upplevde när de började förstå vad det var som hade hänt. Jag läser ur Johannes evangeliets 20:e kapitel. Tidigt på morgonen efter sabbaten, medan det ännu var mörkt, kom Maria från Magdala ut till graven och fick se att stenen för ingången var borta. Hon sprang genast därifrån och kom och sa till Simon Petrus och den andra lärjungen, den som Jesus älskade: "De har flyttat bort Herren ur graven och vi vet inte var de har lagt honom." Petrus och den andra lärjungen begav sig då ut till graven. De sprang båda två. Men den andra lärjungen sprang fortare än Petrus och kom först fram till graven. Han lutade sig in och såg linnebindlarna ligga där, men gick inte in. Simon Petrus kom strax efter och han gick in i graven. Han såg bindlarna ligga där, liksom duken som hade täckt huvudet. Men den låg inte tillsammans med bindlarna utan hoprullad på ett ställe för sig. Då gick också den andra lärjungen in, han som hade kommit först till graven. Och han såg och trodde. Ännu hade de nämligen inte förstått skriftens ord att han måste uppstå från de döda. Lärjungarna gick sedan hem igen. Men Maria stod och grät utanför graven. Gråtande lutade hon sig in och fick då se två änglar i vita kläder sitta där Jesu kropp hade legat, en vid huvudet och en vid fötterna. Och de sa till henne: "Varför gråter du, kvinna?" Hon svarade: "De har flyttat bort min herre och jag vet inte var de har lagt honom." När hon hade sagt det vände hon sig om och såg Jesus stå där. Men hon förstod inte att det var han. Jesus sa till henne: "Varför gråter du, kvinna? Vem letar du efter?" Hon trodde att det var trädgårdsvakten och svarade: "Om det är du som har burit bort honom, herre, så säg mig var du har lagt honom så att jag kan hämta honom." Jesus sa till henne: "Maria." Hon vände sig om och sa till honom: "Rabboni." Det är hebreiska och betyder mästare. Jesus sa:
rör inte vid mig. Jag har ännu inte stigit upp till min fader. Gå till mina bröder och säg dem att jag stiger upp till min fader och er fader, min Gud och er Gud. Maria från Magdala gick då till lärjungarna och talade om för dem att hon hade sett Herren och att han hade sagt detta till henne. Så lyder det heliga evangeliet. Vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn.